Nej, Forsparken för mig, det är nästan som livet är för mig. Alltså hela livet som har varit. Det är väl de bästa stunderna i livet som man har haft här nere på Forsparken. Ja, i alla fall, vi hade ju hamnat i en jävla tjafs ute på badplatsen. Det ligger bara typ 100 meter därifrån det. Vid volleybollnätet. Satt jag där och bara berättade vem jag var och grejer för Kalaisia. Kom ju Morgan Sjögrop och dryga sig. Ska han utmana mig i någon jävla springmatch genom volleybollnätet. Ägde man ju fullständigt. Jävla vad man ägde Morgan Sjögrop där i alla fall. Är du beredd eller? Hur kan jag göra upp? Ja, skojar du eller? Jag bara köra det. Ja, men då jävla gör vi det ja. Då är det springmatch som gäller. Får du fan passa det. Ja. Två. Ett. Springmatch. Hej, jag kämpar. Åh, oh, jävlar! Jävlar smurt och Kenta! Kenta! Morgan, hej! Morgan! Morgan! Hallå! Nej, men då satte man ner skåp i alla fall. Skapar ett jävla skåp. Sen visste ju Vanessa vem hon skulle ta. Röst. Eller ja, hon är ju så jävla feg, hon är blyg sådär, men fan, jag stötte på henne här i, ja, alldeles här. Här i hörnet på serveringen. Tja, bruden, är det lugnt? Så jag så bara söga tag in och bara smacka upp nå. Väst. Vad fan, jag var jävla dumt det som hände på kiosken. Vad fan, vad jävla slut, för det här är inte jag egentligen. Fan, man borde väl veta om ursäkt om man. Vad mycket drar ut på då? Man säger inte förlåt på en gång, jag brukar inte göra i alla fall. Sen var Morgan Sjögrop och ville dryga han var då. Så det menar inte jag egentligen. Fan. Det var ju dumt sagt det där. Fan, det är ju dumt gjort av mig. Jag håller på sådär fjanta, men Morgan Sjögren stod där och hänger på mig. Vad fan ska jag säga då? De blir så jävla sura jag på en gång då. Vad fan, och egentligen så tycker jag om mig. Jag vet inte. Väst. Bra mycket brudar den där sommaren i alla fall. Jag tycker det är härligt jag är på stormässan. Det är liksom liveband och det är tombola och skjutbana och chokladhjul och grejer. Dansband är en paviljong då, sen är det Rock Around the Short Neck Disco på den andra paviljongen. Sen ska vi rock'n'roll. Kan man köpa sig någon tröcka? Jag är helt galen. Får inte jag en tröcka om dagen? Då, nej, jag kan ju, jag fungerar inte. Det är så jävla gott. Alltså, jag har ju fortfarande rekord här på Loisans Café. Tröcka rekordet. Jag druckit 60 tröckadero på mindre än 7 minuter. Då jävlar det. Ja, fan, magen såg ut som en jävla medicinboll. Kom in på akuten. Vad jävla dryga var läkaren. Kom jag där och druckit 60 tröckadero på mindre än 7 minuter. Det var ju liksom slutkörd. Kommer läkaren fram och liksom lägger tillbaka huvudet så här. Hörru, är det du som är Kenta? Men ger det. Ser att jag har druckit 60 Trocadero läkaren eller? Ja. Är det du som tycker om Yamaha? Men. Ja, jag får höra det jämt. Ja. Ja, du då? Så jag är lite spänt. Huskvarna, sa han. Spände sig lite i läkarrocken. Vad jävla slut. Gå härifrån. Så ja. Nästa läkare, tack. Yamaha ever, Huskvarna ever, stod jag skräck. Bino vann 25-30 idag. Tröcker så här. Last.